Tjena, hej, hallå! Vi är tillbaka i Dirt Rally. Där jag försöker, ja, jag vet faktiskt inte vad jag försöker. Jag fortsätter exakt där jag slutade, så jag spelar alltså in två avsnitt på ett bräde. Nu är vi i Sverige, i Värmland, tror jag vi är. Och ska köra Unior-söket, ska vi köra. Nu hade jag velat titta på vad bilen egentligen har för någonting. Setup vehicle står det här. Har vi någonting överhuvudtaget här? Eller, ja, Steam Workshop Tuning, nej det har vi inte. Men det har ju ändå gått åt alla skogar och sånt. Och jag kan inte bara banan här heller, Junior Circuit. Så jag kommer att göra precis likadant som jag gjorde. Vi följer efter de andra. Här vet jag åtminstone vad, trodde jag att jag visste vad joken är. Joken är här, om jag har rätt. Hörde, vi ska väl 90 grader, är du alldeles tokig? Men den här banan har vi väl kört? Har vi inte det? Aja. Ja, det är. Det hjälper inte. De hinner både startade och slutade, så att det. Jag börjar faktiskt undra om det här är den bil jag ska ha. Oj, Jesus. Hoppa. Känns som det är något fel som är trasigt. Jag vet inte vad det är bara. Det känns inte... Ja. Nej, jag tror jag har blandat ihop Dirt Rally 2 och det här. Faktiskt. Det var jag tror. Smacka! Vi måste öppna dörren. Släppa in lite sommarluft från Värmland. Är vi på 4 nu? Jag inte vet man aldrig. Ja, 1.58 och 5.50. Det är jag fan med sist på. Nej! Alltså Campbell var värre. Men det finns de som har korsa. Och de kör mycket bättre än jag. Det betyder att jag kör som en kratta. Och det är vi vana vid. Nu ska jag äppa in. Alltid smalde någonstans. Då ska vi se. Nej, jag tror jag blandar ihop alltihopa. Ska vi bråka med dem? Ja, vi bråkar med dem. Det gör vi. Det går att köra in i deras dörrar också. Du kan öppna din dörr med om du vill. No problems. Ni ser, de accelererar iväg hur snabbt som helst här. Och så laggade. Plötsligt. Och där kommer den jäken. Och så är jag borta. Där slutade plötsligt lagga. Jag undrar varför. The car ahead hasn't jokered yet. They'll probably take it on the last lap. No place is lost. Good job. No place is lost. Jag var ju tvåa nyss.
Ja du, jag vet inte. Att det är något fel som är trasigt, det är absolut. Kör om dig. Haha. Därför att jag vill det. Jaha, det var sist. Nu var jag där igen. Whoops. Var inte meningen. 1.53, det var lite bättre i alla fall. Ja, det var det. Hopp. Men då vet vi hur man ska köra. Man ska knuffa, man ska hopp, banka, man ska öppna de andras dörrar. Man ska, och det blir till och med mindre skada på det. Herregud, vad är detta för bilar vi kör? Jag borde ha något snabbare. Jag håller handbromsen. Är det lika bra, så är det gjort, så behöver jag tänka på den med. Jag behöver tänka på de tre heller, för då är de borta. Kan jag bara träna på att köra bil? Eller vad det nu är jag kör för något. Skulle ha haft en go-kart istället, det hade nog fan gått fortare, ska du se. The cars heter det. Kan du inte engelska? Det kan jag, jag kan engelska. Och där började det lagga igen, ja. Mitt i engelska. Där kör de ifrån mig lätt. När det laggar så är det svårare att köra, helt enkelt. Bara är så. Han har inte varit inne i jokern än, nej. Ledaren alltså. Då räknar de här två med att de kan köra i kapp honom. Men jag kör ju i kapp dem. Det är något fel som absolut är så trasigt så det bara finns inte. Upp. Där skulle man ju köra in i rumpan på den. Det hade ju varit något. Eller har han varit inne? Ja, det måste han ju ha varit. Ja, det måste han ju ha varit. Jag vet inte när han var det. Men han är så snabb och duktig så att det, han borde vinna det här. Tycker du inte det? Tycker jag. Jag tycker det. Vi ligger faktiskt i B-finalen så länge. Höll upp sig. Ja, det gör vi ju inte, men... Ja, ja, vi får se. Tjoff, tjoff, tjoff. Jag börjar kunna knapparna här. Det är bra. Ska vi bara komma ihåg hur man gasar också. Ah! Dags att bråka! Och så in där, så att jag är i vägen. Det var som attan. Det hade jag ju inte trott. Ens om jag hade fått betalt för det. Faktiskt. 57 sekunder, ja det är, eller 57 hundradelar va? Ja, så länge de är efter så är de ju efter. Ja, det gör jag med, har du inte sett det? Nej, faktiskt inte, märkligt nog alltså. Vad hände där? Nu börjar jag undra. Ja, det måste ju vara så att den som, oj, ligger efter mig är helt enkelt inte bland de bästa förarna. Men han är duktig på att krocka. Det är han. Och han kör dessutom en Opel. Man nästan hör hur den bluddrar. Därför att det laggar. Gammal dator, gammalt spel förresten, så för den delen.
Det där hjälper dig inte, grabben. Jag har innespår. Så det är så. Får du bara jobba lite om du ska komma i kapp. Jag släpper inte förbi det nästa varv heller. Det ska du ha klart för dig. Jaha, det blir dinga med varför. Det såg inte jag. Jag tror mikrofonen är i vägen. Kan det vara så? Ja, det kan det säga. Oh, Jesus. Ja, fast det var inte snabbast i världen väl. Faster shift. Okay. Ha. Gick till semi. Gick till semi. Ja, får ursäkta om jag låter lite förvånad. Men där ska inte vi vara. Vad ska vi där och göra? Vi kommer bara bli vältade. Vältade blir vi. Tjoppa! Tar vi den där pinnen. Den pinnen tar vi och så skiter vi i den. Kommer upp på innerspår där. Där täcker jag. Och så bromsar jag så att jag inte kör in i den där stolpen. Oj, de är ju sex bilar dessutom jag. Och det är sex varv med för den delen. Tänkte inte på det. Ser man vilka som har tagit joken? Alla har tagit joken utom jag. Oj! När jag är jagad så kör jag lite bättre. Åh gud vad det pluttrar. Åh vad. Det fungerar dåligt. Där kom vi loss. Va? Vadå no place is lost? Ser du inte att han är före mig? Det gör jag. Fyra varv. Det är bara fyra varv. Vi blir tvåa tror jag. Jag tror jag kommer att bli tvåa. Om inte han försöker ta innespåret. Där ja, precis. Men två är väl bra. Då går jag ut i final. Hihi. Mr. Mustonen. Yes. Det där gick ju nästan riktigt skapligt. Tycker jag. 52, det var mitt snabbaste varv någonsin. Ah. Oh, Lombardi. Lella Lombardi. Vad är det för någonting? Var det något porrstjärna eller något sånt där? Gud, det kommer man aldrig. Sånt där ska man inte komma ihåg. Och det ska man inte prata om. Inte i Strångsjö Motorklubb. Där pratar vi inte sånt. Fy. Okej. What? Så får du inte göra. Du ska vara borta. Herregud. Kom han ifrån liksom? Och jag bara ah. Och han bara där bank liksom. Och jag bara, nej, vad gör du? Och han bara, och allihopa åker in där. Tycker livet är underbart. Utom ettan, såklart. Flyttar du på lite? Tack, vad snäll du är. Vadå, jag är elak? Så kör ni. Om ni kör så ska jag också köra så. Det är så, ja. Så är det. Nu börjar det igen. Åh gud vad det laggar. Och så där slutar vi. Och det var för sent. För det hade jag behövt nämligen ha icke-lagg.
kunna köra om honom. Honom. Ja, jag ger mig inte. Jag ska vara minst trea. Yes! Har det gått så himla illa där i Storbritannien så kan jag lika gärna få gå lite bättre här. För jag tror inte jag behöver vara orolig för att jag kommer upp i bort från klubban inte. Det tror inte jag. Nej! Fy fan vad elakt! Fy fan vad elakt. Och det tror du att inte jag kan göra, eller? Jag kommer allihopa förbi bara för det. Ja, ja, sist. Nästa. Och det är sista varvet. Ja. Ja, ja. Det är ingenting jag gör åt. Lite bankaslå fick det bli där mot slutet. Ja, jag säger det. Det skulle vara folkrace istället. Ja. Då blir det mer roligare för det är mer kullar och sånt att köpa. Jajamän. Och Crucio och någonting. Jag vet. Och gick inte vidare, nej. 20 poäng. Jo tack, det hade varit något. Men det är ju bara tinsigt. Det är ju det. Jag är så urusel. Men vi ska ta och gå bort till garaget. Nej. Åh, oh, det var favoritbilen. Det var fel. Nej, men det måste ju vara här. Är det inte det? Usch. Där. Den. View upgrades. Det var den jag skulle titta på. Jag har inte fått engine upgrade. Varför har jag inte fått den upgraden? Fully developed and installed after an event has been completed. Ja, så man måste köra ännu mer. Ja, men det är okej. Det kan jag gå med på. Det är inget problem. För jag tror det är det jag behöver. Massor av så kallade höstkrafter. Fast vi har ju några till här. Den här 220-arna mer än alla andra. Nice. Det här är ju då jättestörsta. Där får man inte köra. Jag har inte råd med den ändå. Sen har vi de här. Men de får inte jag köra längre. Får inte jag. Jag får inte köra då. Nu ska vi över till någonting som heter, jag vet inte vad det är. Är det hit vi ska? Oh, BMW, usch, Ford, usch. Liten Renault, vi kan köra liten Renault. Det är roligt. För jag får väl inte köra med den. Den hade varit rolig att köra med. Ja. Ska vi se vad det är vi ska ta och rulla runt med i vårat championship. Professional. Jag fick köra med den. Jag fick köra med den. Yes. Jag kör alltså 60s professional. Jag trodde inte bara det var sant alltså. Då vet jag ju precis hur jag vill ha det. Resten av mitt liv höll jag på att säga. Vi tar tant Agdas bil. Vi gör det. Och då får vi köra mot alla de andra gamla gubbar. De andra. Ja. Här måste vi förstås sätta upp bombsarna. Det vet vi ju. Så. Shakedown. Nope. Regnar nog gattan nu. Då skulle vi nog inte haft bombsarna så. Det har bra regnat. Go. Left 6, 80 through dip. Right 6. Into left 4. Into right 2 down. Wow! Han sa det. Jag hörde att han sa det. Left 6 through dip. 200.
Då dösregnar ju. Tepid left. Don't cut. 130. Att det gör jag. Här var det geggigt. Har vi regndäcken på eller? Nej. Oj, oj, oj. Ja, är vi... What? Acute left, don't cut. Here we go. Tänk på att det är professionellt nu alltså. Det här är inga amatörer längre. Vi parkerar bilen där ute. 60. Right four tights, three don't cut. Jag vet inte, men det här känns mera... Okej, det här är väl som att köra buss antar jag, men... I förhållande till rallyförare alltså. Jag tycker jag känner igen. Här har vi varit för. Och sen en jädra vänster... Högerkurva här nere. Hä? Wow, vad det kanar. Jesus. Där var den, ja. Jag sa ju det. Oj, här var det raksträcka. Ja, det fick vi inte ha, nej. Raksträckor, det är ju för dumt. Ja, ja, ja. Be brave, sa han det? Okej. Okay. Oj, trea, det är sväng. Wow, vad var det för några järnbitar som hade satt där? Ja, det är ingen fara. Vad sa han? Rocks outside. Yes. 60. Hade det inte varit för att det är blött så hade jag nog... Det hade nog gått bra tror jag. Bromsa! Bromsa biljävel! Han bromsar ju inte. Kan det bra för att det är lite halt. Eller för att jag har satt bromsarna fel. Ja. Jag tror vi ska ta och... Jag tror jag ska ta och skita i och skruva med. Ja, ni ser bromsspåren. Ah, det är ju... Hemskt. Och ändå har vi inte en chans att göra någonting åt det nu. Gassa! Ja, du milde mellan. Det här kanske inte var en bra idé. Eller? Kanske skulle ha tagit eskorten i alla fall. För jag hade fått göra det. Det är det som är det sköja. Å andra sidan, jag ska ju inte lämna Pro ändå så att det spelar ju ingen roll. Här kan man alltså ligga och nu hålla på och köra. Tills dess att man är trött på det. Vilket ju egentligen är bäst. Nu ska jag försöka hinna med en till nu innan vi slutar för idag. Monthly event is where the big money is. Ja, det är möjligt. Men om jag inte vill ha några pengar då? Nej. Har inte kollat mitt team. Vet inte om jag har förnyat kontraktet på allihop. Vi gjorde en grej, det vet jag. Tar vi det lugnt. Nu tar vi det lugnt. Låter ju ungefär som förra gången.
Visst är det där, det är precis likadant som förra. Kör vi om den? Nej. Nej, det kan vi inte göra. Nu regnar det inte. Det är bara halt. Det är bara vatten på vägen. Ni hör hur stackars Lancia bara suckar över att hålla han på gasa nu igen liksom. Ta väl det lugnt. Skadar inte alls. Det är ju så här att om man bara kör mot de här proffsen, så vet jag ju att den dagen jag tar dem i på en etappseger, då har jag liksom lärt mig mer av det än att ligga och köra ner i klubban till man tröttnar liksom. Det är samma bana hela vägen tydligen. Konstigt. Och här det gick så in i bövelen fort. Det gjorde vi nog inte, va? Nej, det gjorde vi inte. Tror jag inte i alla fall. Jo, det gjorde vi. Och så ut på den här fina banan. Nej, just det. Det fick vi inte här heller. Be brave. Här har vi be brave. Där satt den. Hade ingenting. Absolut ingenting. Varken styrning. Fast det är ju så också. Bromsar man så blir det ingen styrning kvar. Wow. Sluta. Vart skulle vi? Här då. Åh, herregud. Right five long, don't cut. Into turn left one dip. Don't cut. Och så don't cut igen. 80. Left four long. Jag tyckte jag skulle köra bättre, men det gör jag ju inte. Att köra försiktigt betyder ju inte att det går bra. Konstigt, va? Så, det var det. Nej, jag försöker koncentrera mig. Där lyssnade jag inte alls på vad han sa, kan jag säga. Right entry. Och ja, det vågar fan inte köra för fort. 35 sek. Ja, det bör nog stämma. Och här hjälper det alltså inte längre. Nu är AI:n duktig på hårpinnar han också. Nu börjar det regna igen, tror jag. Så fort vi har börjat liksom, nu kör vi rakt fram. Nej, nu kör vi inte rakt fram längre. Och så kliar det i näsan.
Bastard! Hoppa loppa! Här ja! Roligt! Kör vi rakt fram? Vad här? Vi ska svänga. Okej. Okay. Tror vi skulle få köra rakt fram. Det vore skojigt. Har bara kört hälften. Man ska kunna hantera det här med regn också. Så det är inte det. Okej. Jag förstår precis vad du sa. Jag lyssnar för en gångs skull. Kanske vore bättre. Bump over junction. Oj. Round bales. Oj, jösses. Ja, det går inte riktigt bra. Jag klarar det med. Det är ett övningsfält helt enkelt. Det är ballong. Får jag också blåsa ballong? Vänta, det här brukar det vara eländigt. Yes. 3 sekunder till. Där laggar det faktiskt lite. Känner ni det? Jag ser det i alla fall. Och det där börjar bli jobbigt. För när jag svänger så svänger ju ingenting. Han tar ju inte emot kontrollerna. Det är ju tur att man har kontroll, säger jag bara. Vad sa du? Skulle vi svänga igen? Jag kunde inte klara förra gången. Ja, ja, ja. Kan ju bara säga det att jag kör i alla fall fortare än vad jag gjorde första gången. Deceptive? Mm-hmm. Vi ska inte lita på han. Rocks on exit, vad hjälper det? Nu, det sprack kylan. Ja, precis. Temperatur is rising. Ja, men... Nej, han vägrar. Han vägrar att svänga. Måste vi skynda oss, för nu har vi ingen kylarvatten kvar. Nu får de lära oss att reparera idag igen. Ja, vi kör så gott vi kan. Får vi se. Tada! Så, mina vänner. Det blev 35 minuter. Ja, vad ska man göra? Vad ska man göra, va? Jag gör så att jag kör X-save till menus. Och tackar er för att ni var med. Ha nu en trevlig helg. Så ses vi nästa vecka. Hur det blir i julveckan vet jag faktiskt inte, kan jag säga rent ut redan nu, så att det inte blir några tveksamheter. Tack och hej!